du är äntligen på väg för att möta dem. Kanske är det dina bästa vänner, eller mostrarna, eller barnbarnen, eller arbetskamraterna. Det var länge sedan du köpte biljetterna och du minns hur det kändes. Hur du såg fram emot upplevelsen. Att få höra just de där tonerna. Ta del av precis de där konstverken. Få lyssna till berättelsen, se koreografin. Att få beskåda och på samma gång vara en del av. Tillsammans med andra. Du är på väg och det var länge sedan ni var så här många. Snart närmar du dig entrén och du vet hur det kommer att kännas att öppna den där dörren. Hur det doftar i entrén och hur det låter när sorlet stiger hela vägen upp till taket. Du minns hur det brukar kännas när salongsdörrarna slås upp och du letar dig fram till din plats. När du slår dig ner i sammetsfåtöljen och allt som återstår är de speciella minuterna av förväntan innan föreställningen börjar. Du minns hur pulsen stiger när ljuskronorna i taket släcks ner. När mörkret och tystnaden lägger sig. Hur det känns när föreställningen precis ska börja och du har allting framför dig. Eller så är du på väg till en konsthall eller ett museum där du äntligen ska få sänka axlarna en stund och bara strosa runt. Få stanna till där du vill och titta på de spår och berättelser ur historien som fångar dig lite extra. Få bli påmind om hur kärlek, liv, död och lycka kunde vara då och hur den kan vara nu. Få reflektera över vad det innebar att vara människa förr i tiden och vad det innebär idag. Där du kommer att få uppleva form, färg eller arkitektur. Lekfullhet, minnen, wow-känsla och riktigt trötta fötter. Där saker får liv på nya sätt och din kunskap och förståelse växer. Du kommer få se barnen upptäcka något nytt. Stå med stora ögon framför magiska montrar fyllda av frusna ögonblick. Så där var det när jag var liten, kanske du kommer att säga. Och de kommer att svara, wow, vad häftigt. Ni kommer än en gång få lära er lite mer om naturens lagar genom spännande experiment och interaktiva visningar. Eller bara få känna er riktigt små bredvid en dinosaurietand. Ni kommer att kliva in i en skaparverkstad, bygga modellteatrar, pappersraketer eller måla som Monet. Vidga era vyer. Ni avrundar med en gemensam lunch i parken utanför. Då kommer ni att prata om vad ni såg och hörde och hur det berörde er. Ni kommer tycka olika eller precis likadant. Men ni kommer att dela reflektioner med varandra. Nu är du snart där. Och du minns hur det känns att vara på väg till en upplevelse som du har längtat efter. Till ett möte med andra. Eller med dig själv. Till en plats där du får utmana tanken, bredda perspektivet. Känna igen dig till 100% eller inte känna igen dig alls. Men få en inblick i någon annans inre värld. Du är äntligen på väg till all den kultur du har saknat. Och som har saknat dig. Välkommen tillbaka. Nu samlar vi, det vill säga svensk scenkonst och Sveriges museer, kulturen i två intensiva dagar. Kultur i Almedalen. Det är viktigt för oss att visa upp kulturens kraft och vikt i samhället. Till hösten har Sverige haft kraftiga publikbegränsningar i över 18 månader. Det digitala utbudet har varit ett bra komplement när man inte har kunnat besöka scenkonsten fysiskt. Men nu tror jag att alla längtar efter att besöka scenerna runt om i landet. Museerna längtar efter besök. Museerna är en viktig utbildningsarena. Museerna ska nu fyllas med besökare igen. Våra medlemmar står redo att återigen skapa scenkonst för en levande publik. Vi har en otroligt spännande scenhöst att se fram emot. Jag har tagit del av våra medlemmars program och vi har många intressanta premiärer i höst. Den kulturella återstarten kan börja. Thank you.